Dua för dag 11 av månaden Ramadan. I Guds, den nåderikes, barmhärtiges namn. O Gud, välsigna profeten Mohammed och hans hushåll. O Allah, på denna dag låt mig älska godhet och ogilla korruption och olydnad. Blockera mig från din vrede och helvetets eld genom din hjälp, å hjälparen av dem som söker. Gud skickar sin välsignelse till profeten Mohammed och hans rena hushåll. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إلي فيه الفسوق والعصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين.